Här är tre stycken böcker på B-nivå. Det är en serie om Anna och Jonas. Första boken heter Exet. Det handlar om när Anna och Jonas är ute och promenerar och Annas före detta pojkvän Mårten kommer. Och så är Mårten väldigt arg och det blir bråk. Den andra boken heter Beslutet. Där har Anna och Jonas precis gjort slut, men Jonas ångrar sig. Men då har Anna skaffat en ny kille. Tredje boken heter Barnet. Då är Anna och Jonas tillsammans igen. Och då väntar de barn. Och de diskuterar vad de tror att det blir för kön på barnet. Och Jonas tror att det blir en flicka.